Hej. Hej, jag heter Lina. Jag heter Andreas. Hur mår du idag, Lina? Jag mår bra. Hej, men det är jag. Jag mår bara bra. Tycker du om ett öre då? Du är väldigt fin. Linda. Luktar jag gott. Ja då. Ja. Sådär som jag ser ut nu, sådär känner jag mig verkligen. Hej. Det är tråkigt. Ja. Jag är så trött. Slut för idag. Tack för idag. Hej då. Hej då.